som ordförande för Larsmo hembygdsförening vill jag hälsa er välkomna hit till Bjärgas idag. 1989, när det hölls öppet hus i Bjärgas hembygdsgård, då samlades alla aktiviteter i ett och samma rum. Hantverksförsäljning, lotteri och servering. Trivsamt men trångt, ansåg den som var med. När vi för 2 veckor tillbaka höll öppet hus här i vårt nya föreningsgård bakades det bröd i hembygdsmuseet, hantverk såldes i Skattas, en utställning fanns till påseende i Kajsa Gretas stuga. Plättstickningen föregicks i lä bakom kärristugo och här i vårt nya hus serverades fisksoppa och kaffe. Under de drygt 20 år som gått mellan de här båda tillfällena har det skett en stor förändring här på museiområdet. Det ena huset efter det andra har flyttats, byggts upp och renoverats. Vart och ett för att ta sig bruk för sitt eget specifika ändamål. Och med avstamp i det historiska, i gamla sedvänjor och traditioner vågar vi idag att ta ett nytt stort steg mot nya verksamhetsformer och utveckling. Från trasmattor, spetsgardiner och pelargoner till elburen golvvärme, luftvärmepump och diskmaskin. Förhoppningsvis allt i samverkan och en levande symbios med varandra. Och många av er som är här idag har bidragit till att vi idag kan inviga ett nytt hus. En styrelse som vågar ta beslut och sätta igång en kanske arbetsam process. En kommunal ledning och politiker. En LU-central och en kulturfond som trott på vårt projekt och ekonomiskt möjliggjort det. Andra finansiärer som sett till att vi kvalitetsmässigt fått en inredning som vi önskat oss. En energisk projektledare i Karl Johan med en sakkunnig projektgrupp vid sin sida som tagit sig an planering och problem vart efter det dykt upp. Entreprenörer som lämnar ett väl utfört arbete efter sig. Eldsjälar som Erik och Britta som satsar tid, själ och hjärta i verksamheten. Och alla talkoarbetare som vecka efter vecka dyker upp för att hålla området i skick, se till att det finns hantverk till försäljning och på andra sätt bidrar till att verksamheten på Bjärgas fortgår. Jag hoppas att vårt nya hus fylls med en atmosfär av livsglädje, att det blir en mötesplats för olika åldrar och generationer. Jag vill hoppas och tro att det får bli en plats där människor med gemensamma intressen möts, där nya bekantskaper knyts och umgänget med likasinnade utgör en stor del av behållningen. Varmt välkomna till vår invigning. Vi har lite ändringar i programmet, men jag vill ge nu över musikunderhållning till Charlotta Kerbs som kommer från Lepplax, studerar i musikhuset i Jakobstad. Och efter Charlotta så är det Håkan som från Kulturfonden, Håkan Omar, som får ta till ord det här. Varsågod Charlotta. Tack så mycket. Jag ska börja med en visa som Nils Berlin har skrivit. Den heter Hoppis. Kärleken komma och kärleken gå. Ingen kan tyda dess vaga. Men det är jag i vinter och alla mina sagar. Ditt hjärta är mitt
hjärta är mitt, mitt hjärta är ditt, och aldrig jag lämnar det åt dig. Din lycka är min, min lycka är din, och gråten är min när du gråter. Och kärleken går, ingen kan tyda dess lagar. Bästa vänner, bästa festpublik. Det är nära för mig att ha blivit vidtalad att hålla festtal vid invigningen av den här splitternya föreningsgården här på det vackra Bjärgas. Jag har fått ordet och mitt hjärta bankar för kulturen i denna kulturens högborg, så jag tänker ägna min stund åt kulturen. Frågor som ofta prioriteras bort när de tunga samhälleliga tankarna ska tänkas och de sista slantarna ska vändas inom välfärdssamhället. Med idag har vi kulturens samtliga komponenter. Ni som skapar kultur. Ni som garanterar förutsättningar för kulturen. Och vi som tar emot kulturen. Mitt dagliga perspektiv är den privata kultur- och utbildningsfinansiärens. Och de frågor som landar på mitt bord handlar om dessa frågor. Och jag kan försäkra att tillvaron sällan ter sig monoton. Mycket ryms med. Från den enskilda konstnärens behov av stöd för att genomföra en utställning i byns bibliotek eller byskolans lärarteams ambition att det är en gemensam kompetensutveckling eller amatörskådespelarnas sommarteatrar eller varför inte musikernas konserter. Ja, allt till strukturella framtidsfrågeställningar inom utbildningen och kulturen på svenska i vårt land. Svenska kulturfondens uppdrag är att stödja den svenska kulturen och utbildningen, det svenska språket och Finlands svensk verksamhet i Finland. Svenska kulturfonden grundades 1908 och har under drygt 100 år byggts upp av testamenten och gåvor från privatpersoner, samfund och företag. Kort sammanfattat ska svenska kulturfonden stödja och stärka det svenska språket och den svenska verksamheten i Finland. Utveckla kunnande, kompetens och kreativitet bland finlandssvenskar. Och stödja finlandssvensk samhörighet och identitet. Varje år i november vänder sig ett ökande antal finlandssvenska enskilda personer, arbetsgrupper, föreningar samt övriga sammanslutningar. Säg till Svenska kulturfonden med sin ansökan om understöd för delar av sin verksamhet eller för förverkligande av idéer inom kulturens olika områden. Senaste år, i november 2009, inkom närmare 4500 ansökningar. Totalt hanterar vi idag närmare 8000 ansökningar per år. Via mitt bord passerar årligen över 1000 ansökningar från det österbottniska kulturlivet. Jag ser mitt och vårt uppdrag som mycket privilegierat. Vi ges möjlighet att in i detalj studera de projekt som planeras på olika håll i vårt landskap, långt innan en större allmänhet ges del av de förhoppningsvis goda resultaten. Förutom de tänkta innehållen i olika projekt ges jag även tillfälle att studera hur olika aktörer har tänkt finansiera sina ambitioner. Ibland med överdrivna förväntningar på en finansiär, men tack och lov, oftast med en rimlig förväntan om yttre subvention samt med en god medvetenhet om hur man kan bredda på större finansieringshelheter. Med jämna mellanrum strävar vi efter att aktivt söka upp aktörer som avser att söka om vårt understöd. Senaste höst tillbringade jag hela dagar i varje svensk österbottnisk kommun och på 13 dagar genomfördes över 180 enskilda möten i kommunerna. Man säger ofta att kulturen är kittet i vårt samhälle.
Och det är en sak som jag gärna understryker ifall vi med kultur även anser det breda föreningsarbete som genomförs inom hembygdsföreningar, UF-föreningar, mångkulturella föreningar, hembygdsforskargrupper, arbetsgrupper, körer med mera, och det avser vi. I dessa samfund möter den yngre generationen förhoppningsvis den äldre. Stadsbor möter landsortsbor, näringslivets människor möter offentligt anställda, direktören möter arbetare, invandrare möter ortsbor och så vidare. Plattformar skapas för möten som inte annars skulle genomföras. Vänskapsband knyts och grund ges för ökad tolerans olika människor emellan. Tidigare präglades det gemensamma föreningsengagemanget ofta av breda ideologiska syften, såsom nykterhet, hembygd, politik och så vidare. Ungdomens samhällsengagemang inleddes och utvecklades inom etablerade partiers ungdomsorganisationer. Unga människor lärde sig om vårt samhälle utifrån erfarenheter som samlats i organisationer i årtionden. Idag har situationen och beteendet förändrats. Partiernas ungdomsorganisationer lever idag tyvärr en rätt lugn tillvaro. Och trenden är ingalunda unik utan återspeglas globalt, åtminstone i en nordisk kontext. Man kunde lätt luras att tro de mantran som ständigt upprepas, ofta av den äldre generationen, om ungdomens förfall och så vidare. Men eftersom jag ser fältets ambitioner årligen så tror jag mig kunna dementera att så skulle vara fallet. Allt för allmänna ideologier lockar dock inte ungdomar idag. Inte heller en yngre medelålders generation, vågar jag påstå. Kortvariga initiativ uppstår kring enskilda frågor som engagerar. Och de aktiva flyttar sig lätt mellan de olika samfunden. Russin plockas ur flera kakor. Och skomakarens läst är inte enda sten. Är detta dåligt? Det tror jag inte. Det finns något oerhört starkt i att som ni till exempel vara pionjär. Eller åtminstone i känslan av att vara den som bryter ny, ännu obruten mark. Att engagera sig i synnerhet för ett brinnande syfte. Graden av fokusering blir så mycket starkare än ett halvengagerat i största allmänhet engagemang. Låt sen vara att hjulet sällan uppfinns på nytt. Hur ofta har inte en ung eldsjäl möts av kommentaren "det där prövade vi redan på 70-talet"? Jag vågar påstå att föregående generation sannolikt kunde ha sagt att de även prövade liknande idéer på 30-talet. Ceremonierna liknar varandra, men skinnet förnyas. I samband med egendomsförvaltning brukar man tala om en tidscykel om 3 generationer. Ni vet, den första förvärver, den andra ärver och den tredje. Ja, vad gör den? Fördärver. Ofta det där sista omhöllt av negationer. Ännu en orsak att skuldtynga den sistnämnda generationen, den som fördärver. Så kan man naturligtvis se på saken och välja att se på det. Men låt mig försöka se saken diametralt. Den förvärvande generationen, pionjärerna, skapade något nytt. Något vid tiden relevant. Den andra generationen, den ärvande, upplevde den uppbyggnadsepok som deras föräldrar genomgick. Av respekt för pionjärernas arbete förstärktes arvingarnas patos att förvalta föräldragenerationens gåva till sin tid. Vid tiden för den tredje generationen har huset tömts. Och någon koppling till levande mänskligt innehåll kanske inte finns kvar. Annat än i förhoppningsvis den existerande upptecknade dokumentationen. Låt mig göra ett geografiskt hopp till mina rötter. Mina farföräldrar och min far har växt upp i Leistus. Vet någon var Leistus är? Nej, det är en liten by. En bydel i Vörå. En by som ännu vid min uppväxt var välbebodd.
Må vara sen att mitt barndomsminne av Leistus är många gamla människor. Följaktligen även deltagande i många begravningar under 1970-80-talet. I Leistus fanns en byaramsa. Nu får ni förbereda på en krumbibo som försöker dra vörodialekt. Till petosta trät, till jovsosta slås, till smässosta bussas med stouhona bessin. Liskaru hingstin, stoukaru bringstin, simus sippin, oumas karvin. Skoumaka leestin, sammels hestin, laagistrissun, liisuskissun och Alfred ut på stakaenda. Fanns det någon byramsa här? Finns det byramsor? Ja. Hur många gånger har inte jag i skymningssolen hört min far med våta ögon upprepa Leistus ramsa på klipphällen bakom släktgården. Oftast inte helt flytande utan med korta små tankeavbrott, dels för att erinra sig ramsan och dels för att erinra sig ordningen på gårdarna. För ramsan följer byn gårdsvis från söder till norr. Ramsorna uppkom säkert till del för att man lättare skulle komma ihåg ordningen på gårdarna och att beskrivningarna i vissa fall överensstämde med gårdarnas karaktär. Med en förstås lätt satirisk twist. Hur som haver representerar ramsan levande minnen för min föräldrageneration, medan den för min generation ren representerar historia. Många av de gårdar som lyfts fram i ramsan står idag tomma. Man kan idag endast drömma om att få bussas med stouhona bessin i smässen. Upprätthållandet av arvet bygger sakteliga på allt mer rationella värden, snarare än emotionella. Ännu, tack och lov, i en kombination. Mina barn kommer att ha en allt svagare koppling till den teppa som mina förfäder har trampat, pionjärerna. Den teppa som under några släktled utgjort hemman inom mitt släkte byts på ett ögonblick skepnad för att 100 år senare tillskrivas en annan släkts historia. Alla minnen ryms inte med i historieskrivningen. Kanske väger det inte tillräckligt för att tillskriva sin tid för kommande generationer. Och så kanske det ska vara. Varje generation bör göra sina egna pionjärsinsatser. Samma jämförelse tror jag låter sig göras även rörande många andra komponenter i samhället. Ägandet och förvaltandet. Inom Kulturfonden inrättades för 1,5 år sedan en stödform för renovering av föreningshus. Ett område som Kulturfonden dessförinnan inte befattat sig med. Dock upplevde vi att de finlandssvenska föreningarna allt oftare ställde önskemål om stöd för att bevara deras i många fall över 100-åriga hus. Vi beslöt oss att inrätta en stödform som endast riktar sig till hus ägda av svenskspråkiga föreningar var verksamheten är livlig och huset utgör en förutsättning för verksamheten. Underförstått signalerar vi alltså att vi inte är beredda att bidra till ett allmänt bevarande av tomma hus. Hur mycket historia som än må rymmas inom deras väggar. Smärtsamt nog får vi inse att i många fall finns det inte resurser att hålla kvar hela arvet efter den generation som med frivilliga talkokrafter byggde upp ett tätt nät av till exempel ungdomsgårdar. Idag byggs det sällan ungdomsgårdar av UF-föreningar. Idag bygger kommuner eller sammanslutningar av många föreningar alla aktivitetshus som anpassas för att tjäna många syften. Och talkoandan har devalverats. Jag vill lyfta fram betydelsen av de insatser som ni Larsmo hembygdsförening stått och står för. Jag har stor respekt för er kunskap, ert arbete och hela ert engagemang. Som nytillträdd regionombudsman träffade jag er och yrkets vägnar för första gången 2003. Då hade ni ett ambitiöst bokprojekt framför er och glöden för de förestående arbetsuppgifterna gick inte att ta miste på. Jag minns att jag imponerades av det seriösa sakkunniga upplägget och av den starkt trovärdiga arbetsplanen.
Verket Larsmo från istid till nutid är ett gediget stycke historia. De otaliga timmar som dylika projekt betingar i tid spenderade med vänner, kompanjoner med gemensamt intresse vittnar om bakgrunden till varför och att vi människor lever intill varandra i samhällen. Vårt gemensamma behov av att leva och verka tillsammans. Ett behov som så starkt närs när vi drar gemensamma strå till stacken. Att ge av sin tid utan en tanke om egen vinning är kanske en av de dyrbaraste gåvor man kan ge sina medmänniskor. Frivillighet, idealism av hjärtats lust. Begrepp som tyvärr tynar ur vårt språkarv. Just som ni borde vi alla fylla tiden och fritiden med innehåll som engagerar och intresserar. En frivillig insats kan inte på riktigt omskrivas i ekonomiska termer. Förutom då man skriver budget till Elu-centralen och Kulturfonden, förstås. Ett nytt föreningshus, splitternytt, byggt av en kulturförening. Det är imponerande. Vägen har med all säkerhet varit kantad av hårt arbete. Otaliga talkon, maj- och påskbrasor, bröd- och bullabakning, insamlande, dokumenterande, kaffeserveringar, grubblerier, renoverande, återbyggande, förnyelser, festtal och karameller. Där den har löpt genom socknens byar med sin uppmaning. Att från förgängligheten rädda vad som räddas kan så att de efterföljande ska få ha kvar smulor av våra liv. Helt oegoistisk är inte tanken. Det är inte på något sätt oangenämt att under räddandets gång själv få ta del av de smulor från föregående generationers liv som vi idag redan kallar historia. Att fördjupa sig i de kunskaper som de egentligen försvunna rösterna vill förmedla till eftervärlden. En sysselsättning som kanske idag mer än någonsin är nödvändig och meningsfull. Bästa vänner, jag vill lyfta fram alla ni som med oförtruten envetenhet driver det här projektet. Med hjälp av statens, kommunens och framförallt hela ert engagemang lyckas ni i sanning lyfta fram känslan av stolthet för bygden och dess rika kultur. Som kuriosa kan jag tillägga att jag inför det här tillfället gick tillbaka till projektplanen som Svenska Kulturfonden mottog i november 2008. Projektplanen var som vanligt när det gäller den här föreningen gedigen och välstrukturerad. Och bäst tror jag att jag beskriver den med en av de sista meningarna. Bygget färdigställs augusti 2010. Till och med så att en osnuten gammal krumbibo, imponerad, känner vibrationer av våt och bördig fosterjord. Tack! Tack Håkan Omars för orden. Erik Hannula är vår verksamhetsledare och varsågod jag ger över ordet till dig. Bästa inbjudna gäster, mina damer och herrar. Larsmo hembygdsföreningens styrelse beslöt på sitt sista möte att den här gården ska kallas för Sandras. Sandra kan ni se en bild av här på väggen. Varför vill vi hedra Sandra? Jo, för att hon var den sista personen som bodde här i Bjärgasgården här intill. Sandra var född den 3/8 1902 och tredje i ordningen av Viktor och Edla Bergs 10 barn. Sandra var en ståtlig och rakryggad kvinna, men något tillbakadragen och blyg av sig. Men så hade livet också gett henne många hårda törnar. Det föll på hennes lott att ta det tyngsta lasset för skötseln av jordbruket och hemmet. Två av hennes bröder var märkta av sjukdom
och den tredje brodern som kunde ha varit i hennes hjälp var svag för starka drycker och var många gånger mer till skada än till nytta. Så länge hennes föräldrar levde deltog de förstås i jordbruksarbete så länge de orkade. Och det gjorde också hennes systrar, men de gifte sig och flyttade bort från gården. En stor sorg och en besvikelse drabbade Sandra i unga år. Hon hade en pojkvän som hon sällskapade flitigt med. Och när det upptäcktes att hon var gravid så då stack pojken iväg till Amerika. Han erkände aldrig faderskapet. 15.2.1922 föddes dottern Svea. Att på 1920-talet föda ett barn utom äktenskap var nästan det värsta en flicka kunde råka ut för. Och som brukligt var, och kanske är än i denna dag, så hade ju mannen ingen del i olyckan förstås. Skammen drabbade också dottern. Hon blev kallad horunge och kläpp. Och det var inte bara en eller två gånger hon kom gråtande hem från skolan då hon fått höra sådana glåpord. Men trots detta så växte Svea upp till en älsklig men något tillbakadragen flicka. Tack vare moderns och morföräldrarnas omsorg och goda vänners stöd. Vintern 1944 så ådrog sig Svea en svår förkylning som blev till lunginflammation. Och som en följd av detta så blev det hjärnhinneinflammation eller hjärnfeber som det kallades på den tiden. Och i sviterna av dessa så avled hon den 19.2.1944. Det blev Sandras stora sorg. En sorg så stor så att hon knappt kunde nämna om det åt sina släktingar. Men livet går vidare och det gjorde det också för Sandra. Hennes föräldrar och bröder dog den ena efter den andra och begravningarna duggade täckt på varandra i Bjärgasgården. Och till sist var Sandra ensam kvar i gården. Det blev förstås ohållbart i längden och hon flyttade in till sin syster som hade gett sig till granngården och nyss blivit änka. Sandra fick det bra på ålderns höst och man kan med gott samvete säga att det var hennes bästa tid i livet. Hon avled den 3.11.1996 i en ålder av 94 år och hon fick vara klar och redo in i det sista. Vad Sandra skulle ha sagt om att få en gård kallade efter sig så ska vara ganska intressant att få höra. Ja, jag tror hon ska skratta gott och slaja ifrån sig med båda händerna. Men innerst inne tror jag nog att hon ska vara lite stolt. I alla fall. Och jag minns Sandra med värme och glädje. Och det glädde mig att vi fick uppfylla hennes sista önskan. Hon ville att vi, när hon dog så ville hon ha sin minnesstund här i Bjärgasgården. Och det löftet är jag väldigt glad att vi kunde hålla. Jag ska ta lite om vår verksamhet på det här området som har varit väldigt omfattande under snart 30 åren som vi har hållit på här vid Bjärgas. Allt kan jag inte ta för då kan ni få sova natten här. Men några små axplock så ska jag ta. År 1982 så fick Hembygdsföreningen Bjärgården som donation av Viktor och Ella Bergs stärphus. Och med donationen så följde 2000 kvadratmeter tomt och alla uthus som hörde till en vanlig bondgård. Tidigare hade vi ju då vårt museum i prästgårdens dräng och bagastuga, men församlingen hade fått en kaplan och en diakonissa och behövde då utrymmena för egna ändamål. Och vi blev utan tak över huvudet. Våra samlingar så spred vi runt hela byn. Vi hade dem i lador och vi hade dem i uthus. Och där stod vi med våra prylar runt. Visste riktigt vad vi skulle ta oss till.
Men så kom det här donationen som en skänk från ovan. Och som av bilderna framgår så kan ni ju se att det ser ganska bedrövligt ut här på området när vi fick överta den här gården. Alla uthus var utan tak. Stallet hade rasat ihop. Och brädfodringen på själva gården såg ganska bedrövlig ut. Och dessutom så hade många av våra frivilliga arbetare mist lusten och intresset att börja med ett nytt projekt. I och med att församlingens agerande tog illa vid sig att församlingen körde oss på porten. De orkade inte börja med ett nytt projekt. Men en 3-4 eldsjälar så fortsatte. Och de jobbade desto hårdare. Men så särskilt uppmuntrande var inte det här ortbordas kommentarer. Det var en utav våra talkoarbetare som fick höra på ortens gubbdagis. Höt och tidömde Tassinga vid Bjergaså som håller på med det gamla skräpi. I teskon i bränn upp, sa de. Jag tror inte någon idag får höra några nedsättande kommentarer över att han är med i talkoarbetet vid Bjergas. Och när vi börjat med det här Bjergas-projektet så hade alla våra kvinnor övergett oss. Det var nog tidigare med i Fagernäs och vid Prästgården. Men när vi började med det här så kände de väl kanske att de inte hade någon uppgift med det här renoveringsarbetet. Jag och vi gubbar och till och med koka kaffe åt oss själv. Häst vill jag nog inte säga att nu ska jag en kar kunna koka kaffe, men i alla fall så skulle det varit trevligt att vi skulle ha haft något fin folk med oss. Men så kom en tankbedande förbi här en dag och så vi gick in här på området. Och jag vill se riktigt vad ni sysslar med, sa hon. Har ni någonting som vi kvinnor skulle kunna hjälpa till med? Vi har råkat till kli på stegarna och vi har råkat till använd hamman och soja, men någonting måste vi nog kunna hjälpa till med. Nå ja, vi fortsatte med vårt arbete och tanten for iväg på sin cykel. Och när jag kom hem så berättade jag det här åt frugan. Och så började vi sitta och fundera, men nu skulle vi nog måste hitta på någonting åt tanten om du nu vill komma med. Så vi kom på den idén att vi ska börja cykla, samla ihop ett gäng med tantor och så ska vi det här ha runt i bryklipp mattrasor. Kanske vi småningom skulle få upp en väv. Då också, och få in lite pengar till kastan. Sagt och gjort, på den vägen är det, och idag har vi 4 vävar igång hela tiden. Från 3-4 gubbar till talko, på talko på den tiden, så är vi idag, kan vi idag vara närmare 40 personer här en tisdag kväll. Åldersstrukturen bland våra manliga deltagare är lite bekymmersamt. Så där har vi en utmaning att få nya unga krafter med oss. Bilden som ni ser här är från invigningen 94, tror jag det var. 92, ursäkta mig. När vi invigde Bjergasgården efter 10 års hårt arbete. Förrän jag avslutar det här så vill jag berätta någonting om den här takkronan som hänger här i taket. Den är ett mästerverk utav mästersmeden Kaj Wikström och det här i samråd med projektgruppen för den här föreningsgården. Det var så att en kväll när jag satt ensam här och begrundade vårt verk och kvällssolens sista strålar så föll in genom fönstren och lyste på den här kronan. Så kände jag precis på mig att nej, men den vill ju berätta någonting. Den har en symbolik. Alla delar i den har en del i vår historia. Kedjan som den är fäst i taket med är en del av proppshanteringen vid våra stränder. Den berättar om sjöfarten, lossning och lastning i hamnen som är fortfarande är en stor betydelse för Larsmobornas uppehälle. Så är det själva hjulet
Alla ser ju att det är ett kärrhjul. Men det är inte från vilket tågdom som helst. Det är från en häktkärra. En kärra som man använde vid speciella tillfällen. Den använde man vid stadsfärder, när man åkte och hälsade på släkt och vänner, vid fria färder och ute vid kyrkfärder, i sorg och i glädje. Hjulet berättar om livet i Larsmo och Larsmobornas liv i helg och i söcken. Ljushållarna är ju formade som fiskkärtar, det ser ni ju allihop. Eller varför inte som sälkärtar? Och vad fisken och sälfångsten har betytt för Larsmo, det kan och får vi inte glömma. Utan havets rika skördar så är det många Larsmo-familj som ska ha svultit ihjäl under gångna tider. Och så till sist spiralen som länkar ihop de här olika delarna. Den ska ge oss inspiration till att fortsätta vårt arbete här och nu. Ge uttryck för vår kärlek till hembygden och länka ihop det förgångna med nutid. Tack. Tack Erik för den tillbakablicken. Karl-Johan Fagerud har varit ordförande här under de här tidigare 5 åren. Så han har haft stor del att det här bygget har kommit igång. Han har också lett projektet nu under arbetets gång och ska berätta lite om det. Varsågod Karl-Johan. Ja, nu står vi här då med vårt hus. Det här är, tanken bakom det här är ju ganska gammal, den börjar redan runt 2005, när vi skissade upp ett hus som nog var större än det här, och så gick vi till LT-centralen, men då hade de inga pengar, så det blev inte av. Men så kom vi på nytt ett par tre år senare, och då fanns det pengar i kassan. Alltså 2008, då började vi riktigt planera det här. Men det måste jag nog säga att förrän vi vågar ta något nytt steg så kallar vi hit Kulturfonden och frågar, skulle ni kunna vara med på det här på ett hörn? För vi hamnar ju att betala ganska mycket pengar ur egen kassa. Jo, vi betalar hälften av er andel, sa de. Och det var ju inte så lite. Och så gick vi vidare till Larsmo kommun och till centralen då, eller centralen idag. Och det verkade som alla skulle vara intresserade av att stödja vårt projekt. Så vi kastade ihop en anhållan och blev beviljad. Och det har inte gått ett år sedan vi fick vår anhållan beviljad. Och nu kom då bygget igång. Ni ser vem som har varit med här, det är alltså Österbottens Elcentral, det är Larsmo kommun och det är vi själva och Kulturfonden som jag redan nämnde. Men många, många andra har varit med och satsat här, Larsmo by samfälligheter, de har något annat namn nu, numera, men jag talar om det gamla. Ögmo by samfälligheter har varit med, Strängbergsstiftelserna och företagen Eiden, många, många företagen Eiden och många privata personer. De här som står under här, så det har kanske varit mest med för att satsa på innehållet här i själva, på lösöret i själva gården. Och det här, dit har de pengarna gått. Så alla bord och alla stolar ni sitter på är sponsorerade. Vi har inte egentligen betalat en enda cent för urföreningens kassa. Planerare har varit konstruktionsplanerare Bjarne Häggblom, ingenjörsbyrå från Jakobstad, El, HG Konsult och VVS Klimapro OY eller AB OY, Larsmo Jakobstad.
Och entreprenörerna utsåg vi då ganska tidigt, och vår huvudentreprenör var BCE, hette det då, nu heter det K. Östman AB. Och VVS blev Lars Morör, och Elrune köpte då om el. Och alla är Lars Morföretag, och det var vi glada för. Att, och vi behövde inte på något sätt liksom göra något konstverk där för att få dem, utan det blev så bara. Då har vi små underentreprenörer med oss, har köpt om köksmaskinerna, Coralli har köpt om köksskåpen, och Kåkema, de har varit med på en liten grej. Och några underentreprenörer som Röjningsfager och Flintstones och plåtslagare i Håvik, och också andra säkert har varit med här, men jag räknar nu inte upp alla. Men många är här nu då, Larsmo-företag. Och så kommer vi då till den här projektgruppen där jag själv då har varit ordförande, sekreterare, har varit kunnig sekreterare, Siv Rönnbacka. Och så var det inte svårt att övertala Jeanette Renlund, arkitekt, och har startat eget företag, kom ifrån Norge. Och Larsmo flicka var bosatt i Norge, kom hit. Hon får säga några ord sedan om det här, hennes funderingar. Rune Rönnqvist som är byggmästare, han har behärskat helt det här med offerter och inköp. Där skulle vi ha varit ganska stått oss ganska slätt om inte han har varit med. Och Erik Hannula med sin smak i tummen och sin smak och kunskap om Bjärgas överhuvudtaget, om dess historia och närsamhälle. Anita Bobacka, sakkunnig på det här med blanketter, har stött upp Siv moraliskt med blankett i fyllandet. Sixten Lund som är ordförande för vår byggsektion. Så han är den praktikens man, praktiker. Bland annat den här lyfte han in igår, den här talarstolen med Bjärgas logo på. Och här under finns AV-centralen. För vi ska ju marknadsföra det här också som ett skolningsutrymme. Vi har modern AV-teknik. Andreas Kronqvist, han tror jag blivande byggmästare, men han gjorde kostnadsberäkningen till 212 000, och nu blev nog kostnaderna lite mera, 225 ungefär. Så vi hamnade lite och det här blöda där föreningen, men resultatet är ju så gott. Övriga som har stött oss är naturligtvis föreningen i övrigt, både styrelsen och medlemmar. Och så ska vi inte glömma bort Sten Bobacka som sitter här med oss idag också. Han var den som egentligen har gjort grundplaneringen innan Anjanette kom från Norge. Så han var här och gjorde, man kan nog säga att konturerna är hans i det här. Medan då utformningen är mera Anjanettes. Så tack för det, Sten. Och servicegruppen med alla damerna som har varit med och skapat ett utomordentligt utrymme för i köket framför allt. Att det är ett funktionsdugligt kök. Och så såg ni när ni kom hit, Örtagårdens och hela markplaneringen här utanför. Örtagårdens medlemmar som har brytt upp det här huset så att det har ju blivit ett alldeles utomordentligt en prydnad. Ljuskronan sa vi redan var av Kai Wikström, och AV-kompositionen så är gjord av Thomas Andersén. Möbelanskaffningen, alltså att skaffa pengar för möblerna, så det står nog Håkan Fällman till stor del för, och det ska han stort tack. Han har oblygt, säkert vet flera här som har mött honom, han har oblygt gått in till direktören och frågar, nu behöver vi så mycket pengar. Ursäkta att jag tänkte glömma bort er, börjar han med nästan. Och att det här, det ska vara ett fatalt misstag om vi ska glömma bort er, och pengar kom det.
Tack för det. Och stolarna är gjorda i Jorva av Senkioi och Boden också. Jag tror Närvijoki hör dit i samma område av Oy Lintula. Så det är finsk björk som de är gjorda av. Och jag tycker de är prydliga och fina. Så här såg det ut i oktober 2009. Då var Ulf Holgers, byggnadsinspektören, här. Och vi satte pålarna där det skulle stå. Och den 9 november så kommer då Röjningsfagerud hit på kommendering av Kjell Östman, K. Östman. Och så började det på. Och vi hade faktiskt vädret med oss. Senhösten var utomordentligt fin. Den var fantastisk. Inte en regndroppe nästan på hela tiden. Och Lars Morör såg till att vi fick ner våra avloppsledningar också, att vattenledningen kopplades till. Och vi drog det här då. Här hamnade vi på lite sprängarbete, så det blev lite extra kostnader för sprängning. Men inte så mycket. Och vi drog det mellan husen våra ner till landsvägen, och där ska vi snart möta kommunens avloppssystem. 27 november. Det börjar gå snabbt. 1 december. Tredje december. 11. Och då kom snön. Och duktiga jobbare hade vi här. Elrune satte elvärmen i golvet. Det finns både i köket och tamburen, entrén och toaletterna. Toaletterna är ju någonting som är något nytt här på området. Så en kuriositet, när vi har vetat att vi har fått ett besök någonstans och det har sagt att vi äter förrän vi kommer hit, så har vi alltid sagt gå på toaletten förrän vi kommer hit. Det börjar ta form och snart är vi beredda att lyfta in bord. Och här är toaletterna, det gick jag nästan varje dag och tittade på toaletter. Och fredagen den 29 januari då dristade vi oss att ha taklagskaffe. För då var det uppstädat här inne och vi hade en riktigt gemytlig tillvaro här då. 16 mars väggarna spacklas och målas. Och kakel i köket 30 mars. Ja, så kom det här tapethistorien. Ni vet ju det med tapeter, men jag ska låta historien berättas av Ann-Jeanette. Om man kan bli stridande ibland om tapet. Så kommer spisen upp. Den är ju en sån här effektiv kakelugn med fläkt också, elfläkt som blåser in värme när det behövs. Annars så är ju uppvärmning är ju med luftvärmepump och kakelugn och vid behov då elbatt direkt el när det behövs. Men av egen erfarenhet så vet jag att det behövs väldigt lite tilläggsvärme, speciellt om man är många människor, om man har en luftvärmepump. Fönsterlistorna var också ett ny grej, 3 maj. Och så köksinredningen. Ja, här är Sixten med. Hur skulle det se ut med ett kärrhjul i tag? Vi var ganska överens om att det skulle vara bra. Och i augusti var det möblerat. Och ni ser vår fina omgivning här. Ja, Sandra står idag klart den 17 september. Och vi tackar förstås alla som har varit bidragit på olika sätt.
till det här, men jag tackar också alla som vi inte har nämnt. För ni vet, det är alltid risk att nämna, för då glömmer man bort någon. Och det är säkert gjort. Tack ännu en gång till Larsmo kommun, till Elcentralen och Kulturfonden. Och tack ännu en gång till alla entreprenörer, sponsorer, företag och privata personer. Nu har vi ett hus där vi kan hålla egna samlingar. Vi kan bjuda bussgrupper hit, att de kan få service på bästa möjliga sätt. Vi har ett hus som andra kan få hyra. Det kan vara ett skolningstillfälle, det kan vara för fester, det kan vara för födelsedagstillfällen, studentfester. Och jag hoppas att ni för ryktet vidare. Och vi har redan fått kunder. Med god tur så kan det här, och med god skicklighet från styrelsens sida, kan det här huset bli någonting som håller vår verksamhet ekonomiskt flytande. Nu tackar jag för mig och så ger jag ordet åt Ann-Jeanette, vår arkitekt. Hej allihopa. Ja, de flesta ansikten så är ju bekanta, men jag är det som Johan nämnde, Ann-Jeanette Renlund. Jag är arkitekt och har under byggandet fungerat som huvudplanerare och övervakar för föreningsgården. Vilket betyder att jag är ansvarig för byggnadslovshandlingar, offertförfrågan och koordinering mellan planerare. Men det hela började ju med att jag blev uppringd av Carl Johan som hade hört att jag var kulturintresserad och lämpligen då jobba med byggnadsplanering, och det stämmer ju. Så jag tackar ju gladeligen ja till att delta i projektgruppen. Och efter att som sagt ha bott 8 år i Norge så var det ju roligt att få engagera sig i Larsmo, sin hemkommun, och förhoppningsvis kunna bidra med någonting. Verkligen var det en trevlig tid under planeringens gång inom projektgruppen. Vi har haft långa och många möten, men det har varit välordna och Johan har ju stäckt av oss i tid så att det inte har dröjt så jättelänge. Det har varit mycket kaffe och bullar och fint duka och livliga diskussioner, men alltid god stämning fastän vi har haft våra meningsskiljaktigheter. Och så tycker jag att vi har varit en jättebra sammansättning som har kompletterat varann. Om jag säger några ord om själva byggnaden så var ju huvudintentionen då att vi skulle få en funktionell föreningsgård som passar in i miljön. Det har ju funnits många önskemål förutom det som vi står här med idag, som till exempel en ordentlig kvist. Och önskemål skulle vara också att vi skulle ha haft ett extra rum där vi kunde ha haft som pausrum och klädbyten vid olika evenemang exempelvis. Men vi har i alla fall det som var mest nödvändigt inom området, en samlingslokal, ett modernt kök och då toaletterna. Det är ju ett återkommande temat. Som utgångspunkt hade vi Sten Bobacka och senare och Andreas Kronqvists planeringsritningar som jag fortsatte från. Och under projektets gång så har vi har diskuterat alla detaljer. Så om man har lagt fram ett förslag så vid oenigheter så har vi röstat och kommit fram till ett beslut. Så vi har verkligen lärt känna varandra och vet hur vi tänker på gott och ont. Att ni vet nog hur jag tänker och alla. Lite dåligt samvete har jag kanske för Erik Hannula ibland. Erik Hannula tycker om starka färger och snickarglädje. Så vi känner att vi har lagt en liten dämpning ibland på här. Och Rune Rönnqvist är ju väldigt praktisk. Men, så han saknar ännu ett ingångstak. Det kan ju hända att det fortfarande kommer. Han står ju också för idén om takformen i samlingslokalen.
Men i stora dag så tycker jag att vi alla i gruppen har haft en ganska varit på lik linje och har liknande smak. Och alla har haft goda inslag och sin givna funktion i projektgruppen. Det temat som vi diskuterat mest högljutt är nog färgen på huset och tapetvalet. Jag har ju också blivit nedröstad bara för att nämna det. För annars skulle det här kanske haft ett något modernare styrk. Det skulle kunna vara sånt tak och möjligtvis ett stort, lite kyrkaktigt fönster här. Och blått. Det var ju ingen med på. När vi kommer till tapeterna så hade... Det var ju någon i projektgruppen som uttryckte sig att de var gräsliga. Och det var säkert flera som var på den linjen, men efter att vi hade gått igenom ett antal tapetböcker och hängt upp rullar här i rummet så var det sist och slutligen inte så dum. Så det blev det här. Uppföljning mot byggplatsen här tycker jag fungerar utmärkt. Allt som har varit oklart har entreprenörerna ringt dem. Och jag känner att alla entreprenörer har haft verkligen hjärta med när de har utfört sitt arbete. Och jag är känd för att ha lite ilaka i öga och jag har ingenting att egentligen att mojt på. Att ventilationskanalen är på linje, belysningen är på linje och tapeterna och listande och panelarbete har jag ju skruttit på tidigare. Ännu så saknas någon få detaljer som vi måste känna oss lite fram med. Vi har på gång en bättre belysning i lokalen så att man skulle kunna använda som föreläsningssal och inte enbart för fest. Och akustiken måste vi också kanske se lite på. Dukar är på gång, det kanske hjälper en del. Och eventuellt gardiner eller om vi ska se på någon takfundering. Så jag hoppas och tror att föreningsgården kommer att bli flitig användning och ett positivt tillskott till Larsmo kommun. Tack allihopa. Tack Karl-Johan och Jeanette. Då ger vi över ordet till Harriet Hermans från Elcentralen. Varsågod. Som ni ser så har jag inte så mycket text, men jag kanske säger lite mer än det står på de här pappren. Bästa vänner och Larsmo hembygdsförening, jag vill tacka för inbjudan till den här invigningen av föreningsgården på Bjärga. Så jag vill samtidigt passa på att gratulera hembygdsföreningen som med idogt arbete och stor entusiasm och envishet har åstadkommit den här fina byggnaden som vi idag befinner oss i och som nu invigs. Håkan Omans pratade i sitt festtal om de här satsningarna ur ett kulturpolitiskt perspektiv. Och jag vill lite tala om den här satsningen ur ett landsbygdspolitiskt eller landsbygdsutvecklingsperspektiv. Jag måste säga att jag är själv ganska stolt över att ha fått vara med och bidra till att den här byggnaden står där den står idag. Och Karl-Johan och ni andra håller säkert med om att vi var inte så svårövertalade. Vi var med på noterna med samma då när vi hade pengar. Och det här, jag tycker att det här är ett utmärkt exempel på vad man kan åstadkomma med landsbygdsutvecklingspengar. Och här ska vi inte heller glömma Larsmo kommun som då bidragit med den nödvändiga kommunala finansieringen, för vi är alltid så besvärliga när det gäller de här byasatsningarna att vi vill att kommunen är med på noterna och stöder det här. Och här fick vi ju Larsmo kommun med på noterna. Men det är ju så att inga pengar i världen kan åstadkomma någonting som det här om det inte finns de här eldsjälarna, de här entusiastiska människorna som kläcker de här idéerna och som förverkligar dem och driver dem framåt och som tampas med finansiärer som kräver krångliga, invecklade ansökningshandlingar och där varenda papper ska vara i rätt ordning och varenda krux på rätt ställe. Men ni har orkat med det här. Och nu har ni tydligen ännu några blanketter som ska in, så det gäller att hålla ut ända till det bittra slutet så att vi får ut alla våra pengar också. Och det här,
det har varit tal också om alla de här talkoinsatserna här, och det förstår ju var och en när man ser sig omkring på det här området att här har åtskilliga talkotimmar lagts ner från det man börjar någon gång då på 80-talet och till dags datum. Också i det här huset har jag förstått att det finns en del talkoinsatser. Och nu var det väl Hannula som var in på att i något skede så övergav kvinnorna det, men jag skulle säga så här att de kvinnor som inte var med oss, de bidrog ändå till allt det här, därför att de fick säkert köta ganska mycket mera saker där hemma när ni var bara på talkoarbete. Så att det finns många som har direkt bidragit, och så finns det de här som indirekt har bidragit. För ni vet att allt har ju rullat på där hemma som vanligt i alla fall, fast ni har tillbringat alla er fritid här. Sen förstår jag ju att man hittar många uppgifter åt kvinnorna också. Så det är i princip många Larsmoborar, kanske i stort sett de flesta i kommunen, som på ett eller annat sätt är inblandade i verksamheten idag, som kan känna sig otroligt stolta över det här området och också den här byggnaden som vi befinner oss i. Att arbeta tillsammans och skapa gemenskap mellan människor. Och att arbeta tillsammans för en gemensam sak mot ett gemensamt mål, det ökar bysammanhållningen och det skapar också trivsel i byn. Och det här är jätteviktiga faktorer när det gäller de här byutveckling och satsningar i byarna. Jag tror att om man har varit med och bidragit till någonting sånt här, så uppskattar man värderar det mycket mer och man är mycket mer rädd om det, än om man får någonting serverat helt gratis. Och det här tror jag också är viktigt, att man verkligen uppskattar det man har åstadkommit. Jag tror och hoppas att det här kommer att bli en naturlig samlingspunkt för Larsmoborna, för tillställningar av olika slag och bysammankomster. Och de här busslasterna som ni var så bekymrade över att ni inte kunde ta emot tidigare, de kan ta emot, och nu får man gå på toalett här. För det var ju det vi fick höra också. Och Petri här, han var och testade den här toaletten när vi var här för ett år sedan och berättade åt oss. Ja, den var nog inte något vidare, de måste nog få något bättre. Så det här med toaletterna tycks ha varit någonting som många människor har haft varmt om hjärta. Och vi måste väl kanske testa det här ännu idag, hur de här nya toaletterna är. Så nu får ni ta emot de här busslasterna. Sen hoppas vi ju alltid när vi går med i sådana här satsningar på landsbygden att det ska ge lite ringa på vattnet. Att det ska ge några andra positiva effekter också i byn eller i kommunen. Eller kanske till och med i grannkommunerna. Kanske är det någon företagare som vars verksamhet blir stärkt tack vare den här verksamheten. Kanske blir det nya företagsidéer som dyker upp och nya företag kan startas. Kanske kommer det nya idéer fast ni är lite projekttrötta nu just här runt det här området. Det kan jag säga att pengar har vi ju. Så att jag tror att det här också kommer att då dra besökare från många andra delar av landet och utländska besökare. Och förutom att man kan säkert tillbringa en eller två dagar bara här på Bjärgas, så finns det ju många andra fina utflyktsmål här i kommunen som man då kan besöka, och också i de här närliggande kommunerna. Det är ganska sällan som vi nås av sådana här positiva och glada nyheter som att man inviger ett nytt föreningshus. Allt för ofta i massmedia så öser man ju över oss negativa nyheter om landsbygden. Det är frågan om vägnätet som förfaller och det finns inga pengar att underhålla eller bygga nytt. Och oftast är det ju vägnätet någonting som är absolut avgörande om man ska kunna bo på landsbygden. Sen är det frågan om den här servicen som försvinner. Bankerna stänger och posten stänger och butiken stänger och skolorna stänger, fast inte i Larsmo förstås. Men på andra håll i landet. Och sen läggs gårdsbruken ner och plötsligt står gårdarna öde och tomma. Det här är någonting som är verklighet idag om man rör sig i östra Finland och norra Finland. Tack och lov är vi en bättre situation här. Men om inte vi gör någonting för att mota den här negativa utvecklingen, så riskerar vi att hamna i samma situation. Nu är ju Larsmo en lite bättre position än många andra kommuner, eftersom ni ligger här mellan de här
kärleksgnabbande städerna Jakobstad och Karleby och kan välja lite vart ni lutar er om ni behöver luta er åt någonstans, så ni har mycket mera möjligheter här än många andra. Det är ju för att lite vända den här negativa trenden och få en positivare utveckling på landsbygden som vi har de här landsbygdspengarna. Vi vill ju att landsbygden ska vara en gynnsam och positiv miljö för företagande, att det skapas nya företag och tillväxt i existerande företag, och där kan vi ju vara med och finansiera både investering och utveckling och anställning och så vidare. Vi vill ju också att landsbygden ska vara en lockande miljö att bo i. Och därför behöver man göra satsningar som gör landsbygden som ett bra alternativ till staden. Samma gäller för företagande. Det måste vara ett konkurrenskraftigt alternativ till staden. Sen är det också viktigt att det finns meningsfulla fritidsaktiviteter. Och här runt det här projektet så har det ju skapats meningsfulla fritidsaktiviteter för många människor. Det är klart att det skulle vara viktigt att få med unga människor i den här verksamheten, men de som unga idag, det blir nog äldre, och nappar dem i rätt ögonblick så har ni alltid människor som är med. För det är klart att unga människor har så mycket annat i sitt liv just när barnen är små och mitt i karriären, att det kan vara svårt att helhjärtat engagera sig i sånt här talkoarbete, fast jag tror att de allra flesta tycker att det skulle vara otroligt intressant och givande. Stad och land är ju olika på många sätt. Staden har sina fördelar och landsbygden har sina fördelar. Men på något sätt känns det som att staden bättre kan profilera sig. Landsbygden kryper lite och försöker spela i samma division som staden. Och det ska vi ju aldrig göra. Därför att det finns så många styrkor, så många positiva saker på landsbygden som staden aldrig kan erbjuda. Och det gäller ju att fokusera på de här positiva, starka sakerna, att ta tillvara möjligheterna och sen motverka de här hoten och de här negativa sakerna. Det är ju alldeles klart att vi kommer aldrig att få tillbaka den landsbygd som den såg ut för 10-20 år sedan. Och vi kommer ju inte heller att om 10-15 år ha en landsbygd som ser ut som den gör idag. Men hur den ser ut, så det är ganska långt upp till oss själva, de som bor på landsbygden och också de som bor i stan. Det behöver inte vara sämre, men den kommer att vara annorlunda. Och det är viktigt att vi alla bidrar till att den här delvis negativa trenden vänds till någonting positivt. Och för att inte bli allt för långrandig så tänker jag avsluta här, och jag önskar er all lycka och framgång med alla satsningar som ni gör här och alla aktiviteter. Och jag hoppas att Larsmoborna, som jag förstår att ta i det här området i sitt hjärta också i fortsättningen, ännu större omfattning ser det här som en verklig pärla i kommunen. Gratulerar. Tack för det, Elcentralen och Harriet. Det är dags för lite musikunderhållning igen. Charlotta Kerbs, och efter det ordet fritt, och då är det Kjell Östman, vår huvudentreprenör, och Leif Sundfors från Öja hembygdsförening som har bett om ordet. Tack, spela en visa som säkert många känner igen. Den har hängt med länge. Jag fick värd med den på stadiet från min mamma och mormor och sjunkade hon så till att få det. Som land och i en ägare och bor.
ödmjukt, tacksamt samt lite stolt att få vara med, att ha fått vara med och bygga det här. Vill jag tacka alla i byggherrens, som är byggherre eller representanter i olika styrelser. Samtidigt vill jag tacka alla sidoentreprenörer och underentreprenörer. Jag är övertygad om att det här huset kommer att uppfylla sin funktion både för oss som företagare med olika fester, men också för många andra. Tack ska ni ha. Det är lite okändig ställ för mig det här talarstolen, men jag ska nog försöka. Det här, först och främst så vill jag gratulera riktigt på det varmaste till Larsmo hembygdsförening från Öja hembygdsförening. Och det här, allt vad som är sagt i nu idag, så här stämmer jag instämmer nog. Det har säkert varit mycket arbete med allt talkorna, allt det som börjar med det här projektet. Och jag är nog avundsjuk på er, måste jag säga. För det här som Beadeföreningen har drömt om, det har ni gjort. Så gratulerar, jag ska inte säga något mer än det här bra sådant. Så vill jag välja min lilla gåvo ge från Öja hembygdsförening. Då avslutar vi den här officiella programdelen. Och det blir servering här nu. Och sen innan ni går så önskar vi att ni gärna skriver i vår gästbok. Så vet vi riktigt vem alla som har varit här idag. Tack för att ni kom hit till Bjärkas idag.